Välkomna ska ni vara till biblioteket i Röd. Och idag eh, ger vi oss i kast med eh, The Golden Age of Science Fiction. Eh, oh, och... herregud ja. ja, herregud ja. <laughs> och eh, vi valde, eller det blev bara av slumpen vi valde en film. Det här, är ingen, det här finns ingen stor plan bakom det här valet av eh, film. faktiskt. Jo, jag hade en plan. Jag tyckte om den inledande amerikanska 50-talsforskarrösten. Ja. Forskar Precis. Så mycket, då, har vi. så mycket var planen och då sa ju jag också när vi valde den att sådär är ungefär åtminstone 80 procent av filmerna har en inledande forskarröst som pratar om någonting storslaget om universum eller någonting annat. Så att, ja, och det är just det här fallet så pratar han om människan har varit med, med, med flera milstenar, atombomben och nu 20 000 mil från jorden, Venus, eller Mars förlåt. <laughs> och filmen i fråga heter ju 20 million miles to earth. 20 000 eller? Jag vet inte. Nej, 20 million. Har du sagt på det? Oh, jag ja, det är nej, 100%, ja, 100 Väldigt säkert. långt i vart fall härifrån. Ja. Att du säger 20 000, det vet jag precis vad det beror på. Okay. De säger i filmen någonting om 20 000 uh, uh, fathoms deep in the ocean till exempel. och, ja, okay. och, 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 och det är en återkommande uh, siffra i jag vet inte hur många science fiction-filmer från den här eran där man faktiskt säger 20,000 någonting. Det är 20,000 years. Det är, du vet, det är massa med 20,000. Så det är det vanliga. Men denna heter inte så. Den heter 20 million miles to earth faktiskt. Så att, uh, ja, det kan ja. man de, de var ju en... Själva grundpremissen, vi kan väl börja med den på en gång. På ett, ja. så, på vägen. Det är ju att amerikanska astronauter åker till Venus. Och sen åker de hem och så kraschar de på vägen för att de får en, vad var det, någon rymdsten i skeppet. Så de åker ja. ner i medelhavet. Precis. Och där blir de upplockade av en par fiskare som har det mest underbara skådespel jag sett i mitt liv. Ja. <laughs> herregud, herregud. Herregud ja. um, Och uh, sen kommer du USA och vill hämta dem, men det visar sig att ja. en behållare med något ägg med någon rymdvarelse har kommit på vilda vägar. Ja. Som får följa kalabaliken kring... Kring vad som alltså kommer ur denna behållare. Det är då, då en, en, en varelse som om man läser på så vet man att den heter Ymir. Det, står, det sägs aldrig i filmen. Som... Det säger aldrig det filmen, okay. men den heter Ymir. Och det är för det arbetsnamnet. Men då tog man bort ja, sen och eh, nämner aldrig i filmen av eh, lite märkliga skäl. Men Ymir, precis som den nordiska eh, jätten. Eh, ja, ja. Är alltså arbetsnamnet på den här eh, figuren. Ja, han... Helt enkelt. Det här, här Godzilla-liknande ödlemonster blir större ja. och större. För att, enligt forskarna i filmen i alla fall så de misstänker att syret i jordens atmosfär gör att venusmonstret, vad var de sa, inte, inte matsmältning men hela, liksom, mm. hela det systemet går i hög drive så det blir bara större ja. och större hela tiden. Ja, precis, precis. Ja, och, och det är ju det, det intressanta med den här filmen då är ju det är ju att det är ungefär exakt samma upplägg som det är i väldigt många sådana här filmer. Utom en viktig detalj och att den är inte i USA. Den är i Medelhavet. Det är lite ovanligt faktiskt. Ja, det där monstret för... Plöja loss lite i Rom. Det har, delar, ja. det har sönderdelar och kolosseum och någon bro. Och lite soldater Precis. som inte vet hur man springer under en sten och sådana saker. Ja, nej men det, det är ju, och jag, jag, jag får ju känslan av varför är den då inspelad i Rom? Kan det finnas någon sån här spännande anledning? Det förutom, eh, ja men du vet att de kände någon eller någonting sådär. Jag får bara känslan av att här är ett gäng människor som vill åka på semester till Medelhavet och passa på att spela in en film samtidigt. Jag får lite den vibbarna. Jag tror att det är ju inte så enkelt men Annars så... Ja, alltså, om man tänker på ju avancerat manuset där så jag vet, jag vet inte om det är, det kan du bättre än mig, men ja. det är inte världens mest svåra manus. Det, jag misstänker att det mest komplicerade i filmen är de ganska imponerande för sin tid. Stop motion-effekterna faktiskt. Stop motion-effekterna, ja. De är Faktiskt riktigt bra får jag säga. Jag har sett många sådana här filmer från den här eran. Jättemånga. Och den här är väldigt välgjord. Jag, jag, jag tänkte inte bara på monstret i sig, utan det jag tänkte på var att i många scener med monster och människa samtidigt, så är det även människofigurer stop motion. Ja, men jag funderar, ibland så är det människor som verkar vara riktiga människor. Jag funderar, ja. hur, hur fan de gjorde det? Det här är då gjort av en, en inte helt okänd figur som heter Ray Harryhausen. Han är ju en sån här specialeffektslegend. Mm. Stop motion, framförallt, är ju hans stora grej. Han är ju den som har tagit fram det mer än någon annan. Och han är ju känd för sådana filmer som Sinbad och Jason och och Var det han och, som gjorde den där scenen som jag tror alla har sett på internet? Där det springer någon jätte på scenen, vad heter det? i någon st strand utan från... originalterna. Äh, ja, och det är också den här... Äh, den här berömda svärdsfäktningsscenen med äh, massa skelett som anfaller. Ja, ja okej. Okay. Ja, ja. ja, men Det är fantastiskt. Ja, ja. Nej, alltså det finns ingen snack om saken att när det kommer till den här äh, genren så är det är specialeffekterna i den här filmen förvånansvärt bra gjorda. Det är oftast mm. inte den starka sidan i den här genren överhuvudtaget. <laughs> Så, så att det, det finns inte bättre specialeffekter på den här tiden. Det är inte så att de här är dåliga, utan det här är top-notch. Det här är vad de, på den tiden man skulle se som wow, när det här kom. Liksom. Men du säger alltså, när monstret och äh, människorna står äh, i samma scen, då är människorna stop motion också? Eller? Ibland. Inte alltid, utan de har nog alternerat Så att i vissa sekvenser när det till exempel brottas runt med, med monster ja. och människor, då ser jag att det är stop motion, äh, faktiskt. Ja, ja. Äh, men i vissa andra scener när de bara... Alltså står bredvid varandra, tampa, då är det människa, riktig människa. Så att det är väldigt skickligt gjort. Det är väldigt bra gjort. Hur alltså. gjorde de det? La de film över filmen. De kan inte gjort liksom... Greenscreen fanns ju inte på den sättet på den tiden, men det fanns liknande teknik. Jag är inte säker på hur... Uh... Alltså man kunde ju du vet, skicka igenom signaler så att en bild syns mot en bakgrund och så ser man inte det andra. Så alltså en slags greenscreen, ja, eller blue screen tror jag det hette på den tiden. Jag menar det måste ju vara omöjligt att ha ett stop motion om man ska springa fram hela tiden. Ja, ja, ja. Och om du därför tittar på det så kan du se att vissa av de här scenerna, jag tror han har experimenterat lite grann, så ser man att det är riktiga människor, men de rör sig jättekonstigt. Alltså tror jag att de faktiskt eh, är människor som uppmanas Att göra stegvisa rörelser. Jaha, okej. Okay, okay. mm. Jag tror det är vissa scener. Jag, jag tittade på det och tänkte bara, det där är ju jättelustigt hur de rör sig där. Så att, eh, det är ju... Ja, ja. Jag, jag blev de mest imponerad av elefanten. När det rörde sig nästan den? realistiskt. När, när, monstret slåss ju mot en elefant såklart. Men, hur? Ja. men det förstod ingen ni lyssnare själv att det skulle hända. Ja, ja. Nej, men alltså, jag skulle vilja säga att filmen, om man då tittar på filmen hur den är så är det ju inte så mycket som händer i den innan egentligen den här scenen när, när den går rampage i Rom. Den här eh, monstret. Och just tampas mm. med en elefant som du säger. Och det är, ganska, det är ändå ganska lite action och utdragen sekvens. Det är ändå... Lite mer spännande får du väl ändå säga att den blev där på slutet. Det. Jag vet inte alltså ett problem med sådana här filmer är att man... Jag vet att man ska se filmer på alla kulturella yttringar i sin ja. tid liksom. Men jag måste säga att det hände. ju ändå. När jag såg rymdskeppet komma ner liksom... Så sa jag inte gud vad snyggt. Nej. nej, nej, nej. <laughs> nej. Det är lite svårt att ta av 2000-års... Eller 2000 2024 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, om man säger så. Så är det ju. Uh, och det är därför man jag egentligen någon... kanske ska se på de här filmerna som historiskt kuriosa ur den synvinkel. Och jag tycker de är väldigt ofta underhållande uh, ur rent komisk synvinkel. Alltså ofrivillig komik är det ganska gott om i sådana här filmer med väldigt speciella sekvenser. Jag vet inte om du tänkte på det, det är en sekvens när monstret brottas i en lada med en människa. Och ja. alla står handfallna ja, uh, med, och tittar på. När, och de har vapen. Jag bara tänkte... Där står polisen med vapen och försöker inte ens rädda den här personen, de bara står och tittar. För en amerikan ja, händer... då tar ja, tag i vapnet och skjuter. Ja, den yttersta, alltså... Ja. Den amerikanske militären som var kommendör på rymdskeppet han, alltså, han var ju sinnebilden av eh, tredje rikets en post Posterbilder ja, ja. liksom. För herregud vad han såg Han var väldigt, och väldigt... du, Och, och så är det ju. Sådana här filmer innehåller alltid nästan exakt samma upplägg med människor. Där finns en resolut eller två huvudrollspersoner. Och det är alltid en man, och det är alltid en amerikan mm. och det är alltid en militär oftast. Det är väldigt sällan det är något annat mm. än en militär. Oftast de här. Det kan vara lite annorlunda ibland. Någon forskare som är något lite speciellt sådär, men oftast är det något åt det militära hållet. Det finns alltid så. Och så finns det alltid en gäng kvinnor med och de vill gärna antingen ska de vara lite våpiga. Eller mm. så ska de presenteras ändå lite progressivt med lite att de är kunniga. De är läkare, de är forskare och så vidare. Men i slutändan så står de ändå alltid där och skriker och, och eh, svimmar och blir uppfångade i famnen på på den manliga huvudrollspersonen. Ja, alltså jag det det, det på den kvinnliga forskaren, eller läkarstudenten, ja. som man kallar henne för. Hon står alltså i, mot slutscenen där, innan monstret bryter sig loss i Rom. Och tittar på ett rymdmonster, alltså det första tecknet på liv vi någonsin har hittat utanför jorden. Men när hon får se den där amerikanska militären, bara, tråkigt, jag går och i med honom istället. What? Ja, ja. <laughs> <laughs> nej, man alltså, kan... Ja, nej. jag vet. Ja, nej, alltså. Se, att, att skildra folk realistiskt, gör man inte i de här filmerna. Utan hela upplägget är att det ska vara enkel spänning, det ska vara enkel underhållning på den, för den tiden. Och det massproduceras sådana här filmer. Jag vet inte hur många hundra eller tusentals filmer mm. det gjorde under 60 talet det var, en skala av massproduktion av science fiction-filmer med otroligt skiftande kvalitet. Uh, och jag kan ju då säga då, som har sett jättemånga filmer, att den här filmen rent specialeffektmässigt är den helt okej. Okay. Den är, jag gillar figurerna, de här stop motion-figurerna, de är schyssta. Men inte i övrigt är den inte jättebra, för den är framförallt väldigt tråkig. Det händer ju ingenting i den här filmen förrän mot slutet. Det... Nej, jag tyckte man kunde läsa in en ganska, du sa att det fanns kärlek och så, men det finns även mm. en tragik i det. Att det här monstret, hade man bara låtit det vara i fred och kanske gett en, en liten inclusion någonstans i något hemligt labb i USA så hade det inte gjort någonting. Det är endast Nej. när det blir provocerat som det börjar ha ihjäl hundar och så. Är det. det var ju som liksom inte Godzilla som har sönder för att Godzilla gör sånt. Jag tyckte det som om monstret. Ja, han, han gav sig väl i sig för vi såg på till exempel elefanten helt uh, lite omotiverat så. Ja, elefanten gick emot honom, du vet det vet Ja, det, ja precis. Det, djur, det var ett djur mot ett djur. Och jag, de försökte nog skildra honom som att den inte var speciellt intelligent den här varelsen. Och det är ju... Det är ju det är schysst, liksom. Att det, det var inte, inte låtsas som att det här kom någon i ett rymdskepp och, och var smart. Nej, utan det här var ett djur som de hade haft med sig från... från Venus. Mm. Ja. Så det, på det viset var det ändå, liksom, tyckte jag, ganska lyckad skildring av en, av en varelses riktiga natur. Det, liksom, det var ett djur, ett skrämt djur, som angrepp saker och ting. Liksom. Ja, men jag tycker att den egentliga skurken, och, som jag tyckte var skum från början, det är ju Peppe, den lilla Jaja, pojken. Ja, ja. Pojken. Det är han, det är ja, han som plockar upp Ja, han plockar upp en behållare där det står typ US, US Air Force på. Ja. Och så ser han en cluffkedja jag tänker, hmm, det här kan jag antingen som en ansvarsfull medborgare gå till, ja, myndigheterna med efter att ett rymdskepp har kraschat i oceanen. Precis. Eller så kan jag sälja det för, för att köpa en cowboyhatt från Texas man vill ha. Ja. Till en något omoralisk biolog som håller på att samla in saker. Ja, men du. Peppe, just Peppe, det. Peppe. Just det, du förtjänar det. inte det halvmiljonlira du fick i slutändan. Nej. Verkligen inte. Mm. Nej, så det är ju så. Den, stor, värsta, den värsta skurken är denna lilla, typ sex-sjuåriga pojke. Han är ju den stora boven i det hela. Eller tio, han är kvartal, ja, han, han, han representerar mänsklighetens girighet i, ja. i, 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 i skenet av extraordinära händelser och ansvarstagande, skulle jag säga. Så, För så får det ju För en film som inte är så djup. <laughs> Nej, men i den här eran av golden age-filmer mm. så är ju inte den här den mest Alltså den här är inte den mest tänkvärda eller, eller djupsinniga filmen om man ska så. Det finns ju betydligt bättre filmer från den här eran som egentligen kanske skulle varit det du har introducerat. Det. Men tänk dig, nu har du ändå sett ett, nu har du sett ett lite sånt här, inte lågvattenmärke för det finns värre, det gör det, det finns mycket värre än det här. Men ja, ett ja, sånt, här ja, lite, ja. Lite sånt här lite halvmellanmjölk, ljummet lite sådär kan man säga. Du tipsade mig en annan film som vi kanske återkommer till, en, vad heter den? kaoset gud eller nåt sånt där. Eh, det minns jag inte, men... Eh, in, in, okay. in, in, någon galen Gud-stop motion-film med diverse labokratiska element, vad jag förstår. Eh, ja, okej. Okay. Det, det känner jag inte helt igen, men... <laughs> det, det gjorde nej, det jag var då. du som, som tipsade om det. L när gjorde <laughs> jag detta? Det har jag inget minne men... av. I samband med att vi valde filmen. Ah, okej. Okay. Ja, nej. Men en eh, film i samma genre då, eh, som inte handlar om gudar och grejer. Då har vi ju... Då har vi ju e, riktiga pärlor som är science fiction-mässiga. Som, som ändå tar upp lite coola science fiction-element. -e -e som är hållbara än idag. Och då har du ju en sån film som uh, The Day the Earth Stood Still. Det är en, uh, en sån här film som... Uh, du... Det är den med... kla uh, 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 Som... Uh, jo, men det, det känner här... jag till. Jag, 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 jag har, har ja. sett en nutida version av den. Men då var det ja, en kille som... Det var inte, vad hette det, någon av de berömda skådespelarna. Nej. Och den har ju en, det är precis Keanu Reeves i remake. Just det, ja. just det. Ja. Men den, det är den gamla originalet så är ju, handlar det ju inte om, jag vet inte, den i Keanu Reeves handlar det om att miljöförstöring och sådär va, tror jag. Att det är som de kommer mm. och vill läxa upp oss om, rymdvalsarna. Jag tror det är miljöförstöring de vill läxa upp oss om. Ja, i, det. I det nya. Men den gamla filmen, är de fred? Så de kommer hit och säger åt oss att eh, nu ska ni sluta med krig och sådana saker. Så det är ett jättefint budskap. Alltså, och de bara helt enkelt bara avväpnar hur enkelt som helst hela amerikanska militärmakten. Bara så, så har de inte någonting att... Alltså de är så totalt överlägsna. Det är inte, det är inte den här det finns inte en skugga av en chans att en amerikansk hjälte plockar fram ett vapen. Nej, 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 nej. nej. Inte, en, inte på kartan. De är, de är en helt annan liga och bara trycker på en knapp, vapnen är borta. Den nivån. Men jag antar att Amerika lägger in damakrig likförbannat. Det är ju det, det de försöker göra. Alltså, den amerikanska responsen är ju att skjuta på den här ja. T-fartet när det landar. Men det går ju inte. Det, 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 och det är heller inte att det löses på det sättet. Utan filmen har ett liksom sånt där budskap om att Japp, här blir vi slagna på fingrarna och nu får vi lyda. Liksom. Mm. Det, det gillar jag. Och så att det finns, det finns filmer i den här genren som är alltså ändå lite djupsinniga och coola på riktigt. Liksom. Det får man tänka eran 1950-tal. Det är mycket machokultur. Det är mycket sådana saker. Ändå så kommer en sån här film och bara lite, an, lite antivapen. Lite allting. Så. Så men vad skulle att, du säga att budskapet är i 20 miljoner miljoner från jorden? Det är Messa nog... Eh, biologiska specimens. Ja men Utan alltså... Det är lite grann kan vara sådana här anti... Anti... Uh, fucka inte upp saker och ting för mycket med, uh, med saker och ting som du inte vet hur det funkar. <laughs> Exakt. Ja, jag har, varit lite, det har varit lite, jag var fortfarande osäker på varför. för när man hittar, de, de drar i land två stycken besättningstillemman. Resten hamnar på botten av eh, något ja. hav, med havet. Ja. Eh, i Medelhavet. Borta vid Sicilien. Ja. Men doktoren där som de drar upp, han dör ju för att han, han, jag vet inte om han har brännskador. Eller om det är yoghurt han har i ansiktet. B vad var, det? Det. Liksom, var det bara atmosfären eller? Jag trodde det skulle bli en smitta som spred genom hela... Speciellt när hon, den här unga doktorn, blev gripen i att Hon skulle bli... Ja. Typ, vad heter den? Den som är klassisk, oh de invaderar våra hjärnor. Men det var det ju inte. Nej, var bara, bara Nej den, den lämnade lite, vad ska vi säga, jag vet inte, det är luckor. Men de grävde inte vidare i de här grejerna. Utan det fick bara vara. <laughs> det här lämnade ja, jag alltså menar i, I modern synpunkt, jag kan tänka mig att patogener från yttersta venus mm. kanske inte är så bra att ha på huden till exempel. Nej, alltså sen som det, den här är ja. personen bakom den här filmen har ju inte något som helst sinne alls för hur vetenskap eller någonting funkar. Alltså det, det, det märker man ju skillnaden oftast på. På, på regissörer, att vissa har nog ändå en sådär lite fundamental eller rudimentär kunskap om vetenskap när de ger sig på. Men den här regissören hade nog inte det. Alltså att man skulle Nej, inte lägga en, en människa döende med de konstiga saker i ansiktet bredvid en annan patient i ett, bara ett, liksom ett trärum. <går> det känns ja, så eller... kliniskt Och det var, ju, det var ju fint hur de, de lyckades ju bedöva varelsen med lite el, men sen låg han bara på ett stort ja. jävla bord och då bara, bla, det var bara, tog han ut nästan. Okej, snygg i verkligen. Ja, precis. Annars, annars är det ju så att filmerna utforskar i den här äran, inte så egentligen det finns så stora filosofiska frågor, vissa, men det stora grejen oftast de gör det att de utforskar potentiella tankar kring eh, vad händer om en sån här sak dyker upp och den är så här och så vidare. Och uh, The blob är ett sånt exempel på något sånt här stort oformbart uh, väsen som bara växer så, hela tiden så fort den kommer i kontakt med organisk materia. Så blobben mm. bara blir större och större och större och tar över en hel uh, en liten amerikansk småstad. Det är en, en av de bättre klassikerna. Mycket sevärd, tycker jag. Uh, och uh, sen har du en massa andra sådana här med The Megalith Monsters, eller The Monolith Monsters heter det nog. Som handlar om något helt, liksom totalt inte intelligent livsform eller någonting som bara växer i kristaller överallt hela tiden. Så fort det kommer väta på dem eller sak så växer de. Det är någon sån där grej. Och tar ju över en hel jäkla, håller på att ta över hela USA. Hela USA liksom på grund av detta. Det är också mm. en sån här grej. Och sen så är det naturligtvis, det är enkel underhållning med några läskiga saker från rymden som hotar vår existens liksom, på olika sätt. Och då, man försöker tänka det så fantasimässigt som möjligt. Det är det som är poängen med Sån här typ av pulp science fiction. Det Men jag tyckte ett, de, de, de agerade ändå rätt rationellt och logiskt alla soldater. Mm. Så. De, de satt inte och grät i ett hörn utan de ja, okej, okay, då, då tar vi fram en bazooka eller ja. Ja, vi behöver ett elnät eller okej, okay, då försöker jag plocka in i en bur, ja. det och liksom, ju de, de är ganska odumma, de agerande människorna, de som faktiskt agerar. Och, ja men, och så agerar man Med ett alltid. undantag, ja? ett undantag. Soldaterna som står under sten som monstret kan riva ner, de, får, de blir pannkaka för att de är dumma i huvudet. De bara nej, sten! <laughs> ja, men det, på ja men det är ju så, i de här filmerna så ger det inte utrymme för så mycket komplexa människor. Utan det är oftast det är så här att eh, folk agerar väldigt resolut. Alltså, är det någonting som är ett fel så, som, så försöker folk lösa det. Sen kan man tycka att lösningen inte alltid är med moderna mått med så Men man försöker lösa det. Hade i modern film så ska man alltid problematisera det med att det finns lite olika perspektiv och att det är mycket och sen slutar det det blir liksom bara idioti som anledning. Men de här filmerna så försöker de väldigt mycket och det är ju för att de tillhör den här eran med, med modernism vad gäller synen på vetenskap och sådana saker. Det vill säga, man löser saker och ting. Alltså med logik. Ja, jag naturligt. tänkte det. Det här är ju alldeles i början av eller strax innan själva rymdreset, yeah. USA var vetenskapens högborg nummer ett. Typ. Det märks att precis. de har en sån här fronterande, vi ska lösa problem, vi är, är logiska och rationella varelser från Amerika. Ja. Yeah. Man får en finning. Men så är det, alltså, om du går, hoppar du fram till 70-talet så är det en helt <här> annan typ av science fiction-filmer. Då blir det plötsligt så att filmerna då är rymden eh, väldigt obehaglig fortfarande. Det är det där med de här filmerna. Men eh, i stora hela så är det också att, så att det är oftast människor som klantar till saker och ting. Typ vetenskapsmän som öppnar... Eh, tar hit saker och ting till jorden och de inte borde och sådana saker. Så det är oftast väldigt negativ bild av vetenskapen i 70-talets filmer. Eh, jämfört med 50-talets filmer. Där vetenskapen är oftast är hjältarna och som faktiskt är som löser ett hot som kommer till jorden. Eh, kanske inte alltid av vår skuld. Den här filmen är lite ändå skulden i människans, för vi tog hit grejen, men i det stora hela är det vanligare att man... Det bara, kommer, det bara kraschar någonting i en amerikansk öken. Det är alltid Arizona. Det är det händer. Det är alla... Alltså det är, Vet du hur många filmer jag har sett där det händer någonting med att det kraschar någonting i en öken i Arizona. Och ett ungt par som är ute på hångel, vända i sin fina bil som de har lånat av pappa. Ser denna saken krascha. Oh, let's go and check it out! Och så gör man det. Och sen så kommer det ut någonting till till thereminmusik, alltid, det är alltid terminmusik. <skratt> <skratt> och sen så kommer det här monstret ut och så dödar det paret som då, är, så att säga, Ja, de, de var lite för nyfikna. Så sen moralen är, var inte för nyfiken när det landar en sak från rymden och spring fram till det. Och sen så efter en stund så är det, är det manhunt efter den här varelsen på olika sätt genom någon amerikansk ökenstad och med resoluta män med högt uppdragna byxor och kvinnor som svimmar och skriker. Och så skjuts det mycket från höften, precis som det gjorde i, i riddarfalken från Malta, vilket jag hatar. Det är, så, det är så fruktansvärt fånigt, det här idealet att man skjuter med pistolen från höften. Jag har inte riktigt förstått varför man någonsin har tyckt det var tufft. Vet du det, Anders? Om jag inte minns helt fel så har det funnits olika skolor i USA vad gäller att skjuta med pistol och en var just lite så här från höften. Men, men sen ö, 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 över tid så blev det mer populärt att anta en, den här klassiska stansen man ser i filmen nu. Du vet, höga axlar, titta, genom pistolen, eller ja, titta över pistolen. Och så vidare. Du menar så positioner det... man faktiskt kan träffa saker och ting med? Jo, men jag har för att det har gått lite fram och tillbaka vad man anses vara bäst i, i nya situationer och sådär. Så Jaha. det är nog inte helt orealistiskt det där med skjuta. Men varför skulle någonsin någon skjuta? Är det för att man kan dra vapnet snabbt från en hölster och skjuta? Ja, jag menar om man plötsligt står framför en ryss eller någonting så kanske man behöver skjuta snabbt. Ja, rätta snabbt. Är fel. Det kan jag köpa, kan... men man, ju inte, man kan ju inte träffa insidan på ett hus om man står och skjuter på det viset. Man ja, jag ju... kan ha fel. Det här kan vara ja. en faktorid, men jag har alldeles för att det fanns... Ja, okej. Okay. Det, det på... låter ju som att det skulle kunna vara... Och plus att man kanske tycker att det ser tufft ut, västern tufft, att någon dra fort och skjuta en pistol. Men problemet är inte att de står med pistolerna på det viset och skjuter i de här filmerna. De drar inte dem, utan de står ja, och så, så skjuter de och sen så, så gör de den här klassiska kastar fram handen lite. Med, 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 istället för att du vet, att det är en rekyl så är det en anti med vapnet så att pistolen liksom glider framåt sådär. Precis som att de kastar ut en kula ut den genom att slunga ja, men det den Alltså... Du kommer komma ihåg historiskt om vi kollar på riddare och vikingar och skit. Det handlade inte bara om funktioner. Ibland hade de en sak bara för att det var coolt också. Så tror jag Ja, och jag, jag tror ju i min teori att det här handlar om ett ideal som vi inte ser idag. Att det här tyckte man så tufft ut en gång i tiden. Och att det var helt otänkbart att göra på ett annat sätt. Liksom. Jag, jag ser inte alltid sådana här saker på samma sätt. Det finns en annan klassiker, är exakt samma som jag har svårt att se. Det är det här med hur du ska hålla din elgitarr. Och du tänker jag, hur det ser ut på 50-talet så står man med, med elgitarren ganska högt upp. Praktiskt att spela sett, helt enkelt. Bra, ja. för man har koll på vad man har fingrar. Men sen kommer ju då 80-talet och på 90-talet och, och, och alltså elgitarren bara sjunker ju längre ner och längre ner och den är så långt ner så att du vet man, man känner att har de flängt sina armar eller någonting? För den, alltså, den är ner och släpar i, i golvet, i gitarren. Och det är ju ett rent estetiskt grej för att det ska se tuffare ut. Det finns ju inget praktiskt med det. Det är en sån grej. Ja nu, nu, nu känner jag att jag har ingenting att säga om Men jag tror, får tro på det. Jag ja, ja jag, jag tänker är det? om du tänker dig ett grungeband. Tänk dig ett 90-tals grungeband. Hur står de och håller gitarrerna? Står de och jo, håller dem uppe men... vid bröstet? Nej, de håller dem långt, långt, långt ner. Och så, så, ja, så jag det jag, är jag tänker på, på Jimi Hendrix. Han hade ganska långa armar. Ja, visst hade han nog, han höll inte gitarren nere vid knäna. Alltså... Men apropå det förresten. Ja. Men, någonting jag faktiskt har åsikter om. Ja. Det där med som du säger att man har byxorna uppe vid... Alltså jag som är en normal medelålders jag har ju nästan alltid, även när jag var -tjock, eller mindre tjock, burit byxorna typ i höften. Ja. Hur, hur ställer du dig till att bära, bära upp byxorna till naveln? Det är fruktansvärt. Liksom... Alltså det är, ju, det, är, det är för mig helt otänkbart och jätteobekvämt och konstigt att... Alltså ja, det en känns stor... som kvävs nästan. Ja men det är en stor portion av ens mage, eh, ska då liksom hänga, sitta under eh, midjan och, och liksom välla ut där. Det, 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 alltså jag tror ju att det är vissa människors världsbild, så ser man smalare ut om man döljer så här. Men det är ju det man inte gör. Man ser ju tvärtom extremt mycket tjockare ut eftersom man gör midjan mycket bredare genom att sätta den över. Många. Jo men alltså är man byggt som en arisk supersoldat som i den här filmen då funkar det Men inte för, inte för mig liksom. Nej, nej. Jag ser nej. ut som en pilsnerbaron från dina trakter. Ja. Nej. Ja, nej, nej, alltså det där modet som är på 50-talet med, med gigantiska äh, axelvaddsliknande breda kostymer och korta, korta slipsar och alla män har hatt och kvinnor har alltid uppsatt hår och, och ja, det, det, det är väldigt mycket som är annorlunda. Men det är ju en del av charmen, tycker jag, som alltså, de här filmerna... Ja, men man kan väl säga att det är vid det slutet av... Äh, folk var ju mycket mer formellt klädda fram till ja. just den här tiden. Sen kommer ju Summer of Love och alla möjliga droger och ungdomar. Och annat, som vi till exempel. Men notera i den här filmen att det är i den här eran, 50-talet, som männen lägger av sig hatten. Ja, okay. det. ja. det är den här eran. Innan, innan dess hade ju män alltid hatt. Alltid, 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 alltid. alltid. Du gick aldrig utomhus uh, i princip uh, utan hatt. Och det är under andra världskriget det ändras. Och det syns ganska tydligt här under 50-talet att oj, oj, oj. Uh, här är det faktiskt män som går utomhus och inte har hatt ibland. <laughs> det är... Det är nytt och vågat, eller? Nej, jag måste säga, jag tänkte på en sak. Jag läste på lite om Italiens historia som jag kan för lite om. Ja? Och jag förstod under, under den här tiden, säg att det är 57 filmer inspelade då, då var de ju någon slags övergång mellan fascism och uh, fledgering, demokratislös republik. Men jag måste mm. säga att de var väldigt uh, hjälpsamma, det var liksom, jag hade väntat mig lite mer byråkrati och kanske lite kvarlevor från typ Mussolini, men det var mycket hjälp i Italien. Jag tänker mig att det mesta här är ändå inspelat med hjälp av modeller och sånt där, vad det gäller Colosseum och så vidare, så att jag tänker att det var nog inget stort. Nej, men inte så, jag, jag menar att tjänstemännen var liksom inte så särskilt dryga, de var ingen byråkrati utan ja, visst, vi hjälper det med rymdmonstret, Signore, amerikaner så kan det ju vara. Ja, det. Och, eh, jag har ingen aning om vilka relationer som kan ligga i bakgrunden och pyra där. Eh, ja, alltså jag kan tänka mig att USA och Italien hade ju nyss brottats lite tillsammans i olika sammanhang. Så de kanske var... Nu tar vi det chill med, ja. med relationen så att det inte blir en nyhet. Liksom. Men vi, det det. vi är ju inne i en tidsera då Italien också gör filmer. Så att... Eh, jag, vet, kommer, jag vet inte om Fellini är redan igång och gör någon film så här tidigt. Men det, det är ju liksom... Film Nej, alltså, jag, jag menar i filmen, inte, inte, inte i utanför filmen. Utan... Ja, nu hänger jag inte med. Nej, jag menar tjänstemännen i filmen, alltså de här signor... Ja, du ändå. menar rent de fiktiva tjänstemännen i filmen? Ja, precis. Ja, var, oh. Diplomatin var liksom inte... Nej men alltså hallå, ni kan inte bara komma här med rymdmonster utan... Ja, visst, sure. Oh, Aha, det är de fiktiva upp. tjänstemännen du menar? Ja, ja, nej, okej, det hänger jag med. Eh, var... Jag trodde du menade att för inspelningen av nej, filmen skulle... Nej, nej, skulle, <laughs> <laughs> skulle det vara Nej, jag trodde det. inte de rev Rom på riktigt, även om det hade varit Åsum. Awesome. <laughs> Ja, nej, jag, jag vet inte riktigt. Ja, ja då hänger jag med. Eh, ja, men det, är väl, det kan jag tänka med det amerikanska manuset som spelar lite roll där också. Eh, det är ju amerikanerna som reder ut allting. Jag vet inte varför det är amerikaner som styr allt i den här filmen. De är ju trots allt i Italien, men det är ju så... Ja, men det var ju på 50-talet då styrde USA så allt, så var Sovjet. Ja, i sin, egen, i sin egen bild av allt gjorde de nog Ja, Ja, jag sa men... eh... Så att, ja nej själva, själva det upplägget, och det är det som gör det så märkligt också, jag, jag är inte säker på varför den inspelade i Italien. Det finns säkerligen en bra förklaring om man läser i det finns finstilta någonstans. Men uh, den skulle ju mycket väl kunna lika, lika väl varit i en amerikansk stad någonstans och sen så hade den klättrat upp i någon frihetsgudinna eller någonting. Och, Ja men det är ja. jag, jag Varför ska monster alltid klättra upp i någonting? Jag är inte det bättre att springa? Om jag vill jag jaga av alltså massa arga men då springer ja. jag bort. Klättra inte upp då kommer jag fastna Ja men det, nu, nu ska vi då säga monster i gamla filmer gör så, inte i nya filmer. <laughs> I nya filmer kryper de ner och gömmer sig i någon någonstans lite Och sen invaderar de våra själar med, med ja. internet. Och ja precis. Det. Det är Nej men de här gamla filmerna, det, det är för att göra det spektakulärt. Titta här, här har vi då... Jo men jag tänker, det fattar jag. Men in i universe liksom, kan ju tänka sig en anledning till att monster det här måste var ju lite, pan lite rätt och panikrätt. Vad heter det när man är rädd? Det var skrämt helt enkelt. Ja, det var Och fick panik, det kan jag fatta, men... Ja. Nej, ja, det finns nog ingen logik alls i det. Det är skrämda djur, skrämda... Skrämd kringkong kl klättra upp i skyskrapan och så vidare. Alltså, det finns ingen jättelogik i det. Nej, Godzilla, Men han, han går ju bara igenom stan och förstör Godzilla allt. bara utplånar, bara stampar i, i, ihjäl japaner. Har Godzilla, Godzilla någon bakgrundshistoria så förutom att det var någonting med radioaktivitet i vattnet? Men är han bara arg? Eller hon eller han? Det kan vara en hon ibland. Nej, det är, det, det här är lite anti... Det, alltså budskapet är ju det, det japanska anti kärn äh, grejer, skulle jag vilja påstå i så fall. Men alltså, det är väl en hon, eller hur? Jag, får, ja. är det, jag vet inte om det finns ett kön i benämnt någonsin, jag har ändå aldrig tänkt på det inom Godzilla-film, det får någon Godzilla-expert. Eh, <laughs> jag vet att vi har Godzilla-experter i publiken. Så de bara, det har de, de vi får har garanterat. Filmen. Folk som har doktorerat i Godzilogi. Godzilogi, <laughs> Godzilogi. En... De får, får infoga och berätta hur det, hur det ligger till med Godzillas eh, ja, alltså eventuella finns... nedre och vad som, vad som finns där, om det är en inåt eller en utåt grej. Lägger Godzilla ägg och vart tar han vägen? Kan man ändra. Var vart tar äggen vägen? Ja, precis. Kanske är så att eh, behöver, är Godzilla, behöver små Godzilla gå tillbaka till havet? Typ som laxer Fråga jag väl <laughs> Går <laughs> gå tillbaka till... till havet från land eller vad menar du? Ja, ja så alltså de är ute och röjer och sen ska de ha barn. de möts de någonstans i havet eller vad <laughs> Ja, men det lät som att laxen var uppe på land. Det var det jag reagerade på. Precis som Godzilla är uppe på land och dödar <laughs> japaner så är laxen uppe på land. Och vad gör, vad gör laxen uppe på land? Monsterlaxen från Japan, det kan bli en film. Ja. ja, men det är ju så. Det, och du, och du, nu är den inte land. för mycket. Det kan vara så att det finns. För att det, det finns som sagt tusentals sådana här lökiga filmer eh, från den här eran. Och det är inte mycket man inte har utforskat och tänkt en tanke om. När man, där någon människa fått en budget och sagt Men vad tänker man om man tar en krabba och gör den jättestor och jättefarlig. Och så ska ja, den döda en massa eh, <laughs> människor i Paris. Till exempel. Det var, ja, ja då, fine, här. här har du budget till en film, spela in liksom. Så funkar det tydligen mm, ja. på det tiden. Alltså bodycoupling var inte så hög i den här filmen. Det se möjligen handen den här bonden med hunden, dog en hund, en elefant, några soldater och <laughs> kanske en civilperson. Han blev bara greppad, jag vet inte om han blev han inte ser. Just det, nazidpersonen, eh, ja. Ja men det, det var nog några stycken, men det är inte det var ingen, ingen sån här, det är inte det, det finns ju filmer så, där det faktiskt dör enormt med folk i de här. Det, det finns ju en som heter, åh, tappar tappade namnet på den. Det är om i alla fall att det är en, en planet som håller på att krascha in i jorden. Mm. Och eh, den är ganska schysst och spännande. Och där handlar grejen om att man försöker skapa en, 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 vad ska vi säga, en ark. Alltså ett rymdskepp och rädda undan så många som möjligt från jorden. Och, och mm. i den jäkla filmen, den är jättemörk. Och ändå från den här eran. Och där är det ju faktiskt så att där dör ju alla på jorden, utom de i arken. Spoiler alert. Okay. Mm. Men det är, det är ändå ganska dystert får man säga. Det är nog de mest episka, vad ska man kalla det i antal döda, katastrofdöda människor i en film någonsin. Ja uh, men det är det vi gör nu för tiden. Nu ska det ju dö så många som möjligt. Och ja, om det de inte då dör är så de, ska de vara med om ja, hemskt. Har du tänkt på det? Har du tänkt på det? Har du sett... Uh, moonfall? Det är en ganska uh, ny sån här uh, action-katastroffilm. Så Nej men i den filmen så... Där dör uppenbarligen väldigt, väldigt många människor därför att jorden och månen är för nära varandra och, och plötsligt så katastrof, eh, tsunamis och allt vad det heter som vet, utplånar alltihopa. Ändå så är det liksom så framställer de slutscenen där faran är över så att säga efter att eh, månen har så i princip till gjorts. Så är slutscenen ändå att de står lite lyckliga där och solen går upp. Jag bara tänker är det, är det jättesmakligt egentligen att göra ett sådant här litet lyckligt slut när det antagligen måste ha dött en sån här 5-6 miljarder människor <laughs> liksom i filmen? Ja, men amerikaner överlevde ju det första, du får förstå att man tänker i Ja, men det, det var ju så, huvudrollspersonen hittade sina barn och sådana här saker, så det blev ju lyckat ändå. Ja, ja, eller, eller. Då. ja. <laughs> <laughs> Det är ju nu sensmoralen, att det kvittar ju ja, de dagens öppet imorgon? Det är den första frågan man ställer sig. Ja, i dagens öppet imorgon? att det dog, hela Indien utplånades. Äh, vem bryr sig? Vem bryr sig? Den amerikanska ja, är det, kan bli, det kan ju bli problematiskt. Vart ska vi få billiga t-shirts och sånt ifrån? De Men det ja. löser vi sen. Dagisar liksom. uppet. Ja, Dagus upp ett, eh, ja Nej, man ska ju aldrig tänka på eh, moral på sådana mm. saker i sådana här filmer. Det, det, det hör ju inte till. Men det är svårt ibland. Det är lite svårt ibland när de är nya filmerna. Man, man ursäkterna känns inte jättestora längre kring, eh, kring tider och ideal som är borta. Liksom. Det... Jag kan alltid ursäkta sådana här gamla filmer väldigt, väldigt mycket mer än jag kan moderna filmer. För de här filmerna hade inte som syfte att vara djupsinniga eller någonting alls, utan där är det liksom bara monster, kommer, farligt, soldater löser det tillsammans med vetenskapsmän, kvinnor svimmar, män pekar allvarligt, och sen så är filmen över. Liksom. Jag tror faktiskt att soldat, soldaten fick kvinnan i slutet, Och de inte iväg från monstret och, och så tar vetenskapsmannen någonting om mänskligheten som jag inte riktigt det. Ja, så kan det vara varit ja. Jag, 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 jag tror inte jag heller var helt närvarande mentalt på slutet av filmen. Det är ju så de Och en annan bra sak med de här filmerna, de är aldrig långa. De är typ 1.20, 1, 20, kanske något där omkring Det är sällan ja, jag något, jag, det, det var lite svårt att upprätthålla liksom eh, Immersen som det heter, svenska, att man mm. försjunker någonting, för det var så... Ja. Det var ju så dåligt gjort, alltså i moderna termer, även om det var bra gjort på sin tid. Ja, Men det ja, var svårt att, man såg hela tiden, jaha, men det här var ju, okej, okay, hjälp med. Nej, men det är ju en försonande grej som sådana här filmer har oftast, de är sällan långa, till skillnad från dagens Hollywoodfilmer som allihopa ska vara helst tre timmar och längre, vilket är sällan berättigat, tycker jag. Det kan vara det för en sån kanske stor film som Dune eller Sagan om ringen och sådär. Men inte alltså varenda jäkla Marvel-film är ju tre timmar idag och allting. Och det, jag är ledsen men det håller inte. Ja men alltså. precis. Jag tänker precis på de här, nu åker vi bil väldigt fort och så är vi farliga i tre timmar. I sju filmer. <laughs> ja, Fast and the Fury som jag ja, inte... Jag har inte sett en enda av dem. <haha> jag tror jag har sett någon och det räcker bra det. Ja, Okej, okay. ja, det har jag faktiskt missat. Nej men det är, det är för mycket långa filmer. Det är, jag, jag tillhör de som inte gillar att alla filmer ska vara tre timmar. Jag blev... Uh, the Killers of the Flower Moon, uh, Martin sin senaste film. En väldigt bra film, men den är på tok för lång. Alldeles för lång, tre timmar och 45 minuter eller någonting sådär. Det har inte material nog för det. Jag tycker att den är för stor stampa och det är mycket som inte händer. Liksom. Nej, jag kommer ihåg den första filmen vi recenserade, Lawrence of Arabia. Ja. Den var ju också typ 3-4 timmar lång. Alltså det, var, det var ju paus mitt i, ja. i filmen alltså. sa uttryckligen, nu får ni fan röra på er. Det är ja. er era arslen är stela, hjälp mig. Ja. Men så var Och det den även... hade ändå material till det tycker ja. jag. Så. Ja, precis. Nej, jag, men jag kan köpa det bättre med så kallade storfilmer. Som är just som, som Lawrence of Arabien. På något vis kan jag acceptera att den är väldigt lång. För den ska ta upp ett stort episkt händelse. Men mycket av de här filmerna idag, det är gangsterfilmer, det är crimefilmer, det är vanliga draman och det är lite grejer. De, de har inte material nog för det, liksom. Nej, det passar ju bättre till tv-serier som... Ja, gör tv-serier istället. Så... Tv-serier är, är, är ett schysst upplägg om man vill ha en längre, mer djupare djupdykning i någonting. En biograffilm, eh, Dennis Villeneuve, han som gör Dune, han sa det eh, nyligen här nu att han hatar filmer idag. För han tycker det är filmer, det är alldeles för mycket att man försöker göra teater på, på bioduken istället för att göra det som han tycker att bioduken verkligen är bra på. Nämligen det stora, storslagna, coola, visuella, mäktiga, häftiga. Det som man inte kan få hemma i sin hemmabio eller någonting alls. Så han tycker att han önskar att allt som är sånt där, vad ska vi kalla det, seriösa teateraktiga saker drama. Och sånt. Det ska, det ska göras för tv direkt, tycker han. För han tycker inte att det hör hemma på bioduken. Så det är lite kontroversiell åsikt, men jag fattar hans poäng. Han, hans poäng är men, att bio tillhör det storslagna, ska det vara egentligen. Men apropå bio, jag har inte gått på bio på typ 15 år, tror jag. Är det okay. någon, är, går folk på bio nu i Sverige? <laughs> ja, det händer faktiskt, det gör de. <laughs> det men det finns ju alternativ idag i och med att man har många filmer så direkt. Många filmer ju direkt in på det här HBO Max och alla andra varianter så hamnar de ju direkt där och då finns det ingen anledning. Men en sån film som Dune, jag såg alltså, så den första på, på, äh, på bio och äh, den är ju Jesus vilket visuellt mästerverk. Alltså den är ju så maffig. Alltså, det är klart att du tappar jättemycket av det om du sitter hemma och vad som är poängen med den och sitta och titta på en liten tv eller en datorskärm ännu värre. Liksom. Ja, jag kollar ju på Sagan och ringen. Sagan och ringen, de tre filmerna på bio och ja. vissa scener där kommer man ihåg fortfarande som lyfter skärmen upp till nya höjder liksom. Ja, det. Biosammanhang. Och det är ju det han menar, det növ, att eh, det är sådana filmer ska göras för bio. Alltså, så han blir, eh, jag, annars, annars bland hör man ju ofta sådana som ska se sig, som bara klagar egentligen på andra hållet. Han vill egentligen se mer seriösa draman på BIO och tycker väldigt illa om de visuella spektaklerna. Och jag kan förstå bägge invändningarna, men jag kan nog köpa Villeneuves poäng lite bättre, därför att varför ska jag gå och betala för en stor bild? duk och maffigt ljud för att sitta två män som har ett kammarspel och pratar om någon hund som håller på att dö i en, en, en gruva eller någonting. Alltså, det, det, nej men du vet, förstår jag menar, det är ingenting som händer som kräver en stor jättemaffig duk och THX-sound och så vidare. Utan, nej, alltså, jag nej. skulle säga tvärtom, om jag vill bli inblandad i folks liv och liksom gå in i deras stjärnor om de pratar om hunden ja. och deras vänskap och så går det över till förhållande till mamma och obygden liksom, då vill jag ju sitta hemma ens med med mig själv, eller med ja. en partner, kanske inte med en massa andra människor och försöka vara ja, Men det finns ju kontext, jag skulle kunna tänka mig att om man går på en bio som är lite sådär, vet old school, gammeldags, retroinredning. Där görs sig en sån där film mycket bättre än den gör på den nya stora duken med panorama -ljud, liksom Uh, den biten är inte konstig alls. Jag menar, skulle jag, skulle jag få för mig nu ska jag gå och lyssna på Glenn Miller eller någonting. Mm. Då vill man ju nästan lyssna på en stenkaka eller någonting för att det ska vara exakt den upplevelsen som det är. Jag vill inte höra det på den svindyra super surround ljudanläggningen med fetast ljud. För det skulle bara låta konstigt. Eller du vet, det låter inte rätt. För sådär har du aldrig tänkt att det skulle ha låta. Uh, jag, jag ser nog på film på samma sätt. Beroende på vad det är för film och, eller tv-grej så ska man se det på olika medier helt enkelt. Så tror jag är det bästa i slutändan. Så att... Eh, så att ja, såna men jag här... har... ja. ja. Ja, ja. men skulle du säga att eh, bör man se den här filmen tycker du? Jag tycker man bör se den. Jag är intresserad av science fiction på, ett, på någon nivå i vart fall. Det ja. är ju en, det är, det är sannerligen imponerande effekt. Jag måste läsa på lite om Harry Ja, om jag skulle vilja säga att just den här filmen vet jag inte. Den är cool kanske för specialeffekterna skull, men det finns oändligt många eh, mer spännande, mer tankvärda, mer underhållande, Uh, filmer från samma era, från the golden age. Uh, jag kan tänka mig att jag kommer nog tjata till mig att vi ska se någon annan sån här film i framtiden. Och då ska jag nog välja någon som är seriöst betydelsefull i filmhistorien och science fiction-historien och alltihopa. Alltså lite mer än denna ganska anonyma film som detta ändå var. Uh, no. Ja, eller, eller, så jag, eller så väljer jag plan 9 from outer space. <laughs> Vet du vad det är för någon? Ja, men var han allvarlig Edward eller var det en parodi? Lite Nej, det var allvar. Det är han, var allvar. Bara han var bara dålig på att göra film alltså. Han var e e extremt dålig på att göra film. Uh, <laughs> alltså, det, det, det är häpnadsväckande dålig film på alla sätt och vis. Och då kan man ju se det för den sakens skull. Att man, man ska liksom... Men, klart man ska se den här rymdvampyren som kommer i, i tefat hängande i ett snöre och landar. <laughs> det, det är klart man kan se det för... För, för, för alltså att man ska se det liksom. så ja, vi... mina, nästa, mina nästa steg blir nog att se typ... Jag har bara sett skelettscenen, men jag, se hela Jesus och anorgonauten. Det, det som är Aha. klassiska stop -motion. Ja, ja. Du gillar stop-motion. Och den där Mad God som du rekommenderade som du inte kommer ihåg. Men... Där! Det är den ja! ja fast jag, jag trodde du pratade om en annan sån här Golden Age-film. Det var därför jag inte kunde få ihop det. Ja, Mad God ja. Den ska, den ska vi se. Den kommer vi återkomma till. För det är ju stop-motion-mästerverk. Men den är modern alltså? Den är helt modern. Den tog honom 30 år att göra. Eller nåt sånt. Okay, well. Phil Tippett, det är han som har gjort... Eh... Oh, nu ska jag inte säga för mycket här nu. Är det han som... Är han inblandad med Mupparna och sånt? Han är i alla fall inblandad också. Han är, han är efter eh, Ray Harryhausen så är han en specialeffekts-guru eh, också. Som har gjort jättemycket klassiska eh, filmer. Alltså specialeffekterna till det. Och han har sido projekt och han har han velat göra den här med God väldigt länge. Så att ja men den... då vet vi vad som kommer på någon söndag framöver då. Det kommer alltså. att komma. För den, den, måste, den måste vi avhandla. Jag vill nämligen höra min kära kollegas reaktion på denna film. Så att, ja jag har, jag har ju blivit förbåten från att tycka illa om den. Så att, <laughs> <nej>. <laughs> ja precis. Det blir en svettig upplevelse för min kollega att sitta och försöka recensera nej, du, den. Du sa dag. någonting om att det var en religiös upplevelse. Det jag är jag nästan till en religiös upplevelse den filmen. Så att, i all sin galenskap och tokighet så har den djupa sidor. Men det återkommer vi till helt enkelt. Ja, ja jag kommer att såga den totalt. Ja, ja, ja. Fan. det blir spännande att se om du klarar Hur av det. Hur tänkte du där? <laughs> Nå, <No, clears throat> om vi skulle ta och såga av det avsnittet då. Så har vi med ja, jag tänker 000, att vi är... Med mer, det här blev ett väldigt långt avsnitt. Men det är ett kärt ämne som man kan prata väldigt mycket om. Så att... Eh, det... det Ja, kära kollega. Är ja, vi, vi... kommer nog återkomma till Stop motion, det tror jag. Det kommer vi att göra till science fiction också, garanterat. Absolut, absolut. Ja, men då tackar vi ja. för oss idag. Det gör vi. Adjö. Från Venus. Adjö, adjö. adjö.